Hallå mina vänner, så att det är fett bra av er. För mig är det så bra och idag är det bra grejer alltså. Idag är det Golf with Friends med Martin Boom. Och det här är nog det bästa jag har varit med om alltså. Golf with Friends är, jag upptäckte det via PC Game Pass för någon vecka sedan. Och alltså jag, allt jag vill göra är att lira Golf with Friends. Alltså på riktigt, det är minigolf i ett tv-spel. Och det är så bra. Som sagt så upptäckte jag att spela via PC Game Pass när jag och Martin Boom hade vårt LAN med Xbox. Och så när vi ville betala samarbete med både Xbox och Elgiganten. Och för er som inte vet vad PC Game Pass är, så jag ska visa det, right? Det är i alla fall det här då. Det som ni ser framför er nu är PC Game Pass. Och det är ett bibliotek av över hundratals spel som du får tillgång till för 99 spänn i månaden. Så att för 99 spänn i månaden så får du tillgång till alla de här spelen. Och ni ser vilka sjuka spel. Det är Forza, det är Halo, det är Flight Simulator. Det är, alltså så här, EA Play ingår också. Alltså det är så sjuka spel. Alltså så här spel som man verkligen, verkligen tycker om. Och det här är verkligen så här någonting som jag själv älskar och använder. Alltså jag sitter och kör Crackdown 3 på kvällarna och håller på att köra igenom det. Och det är så här, alltså det är så soft. Om man tycker om tv-spel så PC Game Pass, det är verkligen en sån, alltså det är en sån lyx för gamers är det. Och det bästa är ju smidigt det också. För du har alla de här spelen. Och sen är det bara så att trycka installera, ta och lira det. Om du vill köpa det sen också så har du 20% rabatt med ditt Xbox Game Pass-medlemskap. Och säg också, det är en kul feature, men säg också att det inte är så här, det finns för mycket spel att välja på, du vet inte vad du ska köra. Då finns den här knappen alltså. Vad vill du spela nu? Så trycker jag bara överraska mig. Och så får vi får här, drumroll please. Vi fick Quake, all right, throwback. Sen har vi, vad får vi? Sims 4. Ändå nice. Det är Deluxe Party Edition dessutom. Eller lite Fallout 4. Ni fattar, det är så bra spel. Alltså Fallout 4 är ett grymt spel. Det finns så mycket olika spel. Och bara så här, som sagt, det är bara bläddra igenom. Om ni inte vet, bara tryck överraska mig. Dishonored 2, också så bra. Så ni fattar, jag kommer lämna en länk till mer info med PC Game Pass i beskrivningen. Men alltså jag älskar det. Jag kan helhjärtat rekommendera verkligen. Okej, Martin Boom, det är payback nu alltså. Är det så? Det är efter LAN:et alltså. I don't know, du var för bra på det. Okej, du tänker att du ska vinna med mig nu alltså? Ja, jag tänker det. Jag har fixat, jag har lärt mig sen senast. Jag har pimpat till min boll, så att nu är den blå. Very fan. Okej, den är inte blå längre, jag trycker fel knapp. Okej, nu är den blå igen. Okej, nice. All right. Okej, jag har det. För att up the ante. Yes. Den som torskar. Okej, vi kör en bana. Den som torskar får köpa någonting i andras shop alltså. Nice. Jag har ändå behövt lite mer försäljning på min merch, så det blir perfekt. Exakt, det är samma här alltså, så att antingen så kanske jag kommer sitta en framtida video med lite God Gamer merch, eller så kanske du sitter och dricker lite boostat vatten, sitter med en hoodie. I don't know alltså. Okej, ja, men det, jag gillar det. I like that, the stakes. Okej, okay. Men är du redo då eller? Jag vet inte, det blir lite nojig här alltså. Men jag är redo. Pang! Oh my god! The forest. Ja, verkligen. All right, okay. Det är hål nummer ett. Ser du, kan vi knuffa in i varandra och sånt förresten? Eller hur? Det är en bra fråga faktiskt. Jag tror inte det. Ser jag dig eller? Jag tror det. Ja, du tänker samma där. Gick det bra för dig? Ja, det gick inte så bra. Men... Okej, jag tror jag kommer sätta en 2 här. Jag borde sätta en 2, annars är det... Annars... Kolla. Ja, jag ser. Men okej, men kolla på den här då. I can do this. Är jag redo? Nej! Okej, än så länge jag leder... Det är snyggt, Ser du det? Vi har två olika storlekar på våra bollar. Det är ju lite annorlunda. Ja, du satte in några regler alltså, så att vi har... Man kan få olika sizes på sin boll eller olika former eller vadå? Ja, nej, olika sizes, men alltså jag förväntar mig att den ena skulle vara typ en fotboll och den andra skulle vara liksom en pingisboll, men det var liksom, du var 10% större. Nu är det jag som är 10% större. Ja, men du snackade om att det fanns liksom... Jag är nyfiken på att se... Oj, only one! Nej, nice. Jag chickened out och körde för... Jag trodde jag skulle flyga till Bahamas där, så jag tog lite lugnare. Det där var... Okay. Nej, men det är ändå par, det är bra. Men nu ligger vi lika här alltså. Vad jobbigt. Båda det här är 4-4. Head to head i Golf with Friends. Gud, det är nu det händer. Okay. Det är ett litet hål i den här tunneln, så man kan liksom
tajma det där snyggt alltså. Ska man ner, man kan ju aim free aim, alltså man kan free cam och åka runt banan. Och det är okej, kolla. Antingen. Okej, all right. Jag ser för man ska pricka hålet. I don't know if det kommer lyckas. Jag testar. Ja, kolla på det. Alla du ska se hur stor min. Nej. Men vad fan. Hallå, du ska se hur stor min boll är. Alltså jag har en fotboll. Jesus Christ. Jag tror min boll är liksom normal stor nu, men din var ju verkligen fotboll. Ägg, liksom. Okej, det här är ju inte bra. Jag känner att jag har tappat det nu. Nej, du får en trea här så är det all good alltså. Jag är lite svettig. Det här är lite. Alltså det är så det här. Det är som det värsta. Ja men alltså nu ligger vi ju head to head. Men alltså du leder ändå med en. Va? Med en poäng. Okej, sorry. Vad är det här för... Är det någon paddelutmaning här eller? Sådär. Okej. Okay. Alltså min boll får ju inte plats i hålet. Den är för stor. Jesus Christ, den är gigantisk. Okej. Okay. Är du redo för en... Skit. Det bästa slaget ändå. Okej. Men ser du hur stor min boll är? Eller finns knappt plats i hålet? Det där är illa alltså. Jesus. Okej, okay, vi är redan på hål 5. Vi är bara plöjer igenom de här banorna alltså. Hallå, kolla, vi är same size ban nu förresten. Vi är joined as one. Jag kollar ditt free cam nu för att se hur man ska göra det. Jag hörde att du sa att det är fusk att kolla free cam för 7 sekunder sedan. Du bara, sitta med free cam och bara spana lite. Man kan väl ändra sig va? Oh! Det kan man. Jag vet inte hur mycket power som gäller här, men jag kör... Tjena. Du körde typ exakt som jag. Hade man kört lite hårdare hade det gått perfekt. Ja, okej. Hallå, vi... Det här är jobbigt och det här är jämna vi är. Det är ingen av oss som har kört liksom en sjua på någon av banorna. Nej, jag känner att jag skulle gärna vilja dra ifrån lite. Okej. Den här... Oj, det är en jätteliten boll. Det här är en sån här bana. Jag vill inte köra först på den här, men jag gör det. Nej. Yeah, I'll do it, okej. Nej! Aj, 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 aj. Okej. Vänta. Kör du eller? Joho! Men Nej! Va? Yes! Nej! Aldrig! Nej, det är inte sant! Okej. Okay. Det var lätt bana. Nej! Okej, nu... Hallå, nu leder du helt plötsligt. Ja, jag fick... Ja, nej. Det är inte lätt. Okej. Nu har du ett håll till godo alltså. Ja, men hole in one är viktigt. Den här ser jobbig ut. Ja, jag får lite stress av den här alltså. Okej, helt ärligt. Alltså det här var... Det är avkopplande. Men jag sitter ändå och svettas för att jag... Det är så nära alltså. Jag har en idé. Den är inte smart. Men den är väldigt dum. Så jag tänker att jag gör så här. Va? Va? Hole in one! Va? Nej! Va? Ja. Nej men... Försök göra det där. Lite... Skit! Det var lite långt ifrån. Okej. Okay. Det här är bad news. Alltså, vi är två stycken. Nej, Maj, du leder med tre. Nej! Nu känns det som vanligt igen. Okay, hur satte du en hole in one på det? Jesus Christ. Har du suttit och tränat i smyg sen lanet eller? Ja, jag har inte gjort något annat än att spela Golf with Friends. Det finns ju på PC Game Pass, vet du. Det är ju jättebra. Exakt, det är bara call your friends, get them to download it. Det var ju 3 GB install, så att det tog ju... Alltså jag hann ju knappt gå och hämta ett glas vatten innan det var fick... Vad gjorde du där? Alltså jag tänkte att jag skulle hinna åka med den där. Men jag studsade ändå över. Du ramlade ner. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag bara körde en all in där. Alltså jag fick någon... nej. Jag har done goofat. Alltså jag kommer bli en god gamer tror jag. Okej, men jag ska se. Hur många... Missade du? Jag slog för hårt, jag är för stark. Nej, du studsade ut. Okej, jag kom tillbaka, jag är safe.
Jag fick ett över par. Jag vet inte, den här var par 3. Okej. Okay. Jag ligger på stadiga 3 nu, så att det är... Det var för stor boll. Ja, nej, vet du vad jag ligger på? Jag kommer sätta den på 6. Ajajajajaj. Oh my god, 6 strokes. Åh, nej alltså. Åh, nej. Ajajaj, nu drar jag ifrån här. Okej, hallå, nu finns det 2 stycken att välja på här. Finns det 2 stycken att välja på? Ja, hallå, se till du ska köra. Jag skaffar My Day Freecam Spectator Action alltså. Ja, okej, ja men då så. Jag räknar ner 3, 2, 1. Pang! Var det det bästa hålet eller? Ja, det gjorde det. Du satt det bästa. Oh my god, hole in one! Sluta! Skojar du? Ja, men det gör ju du med nu, eller? Eller? Rulla? Nej! Nej! Nej, det där var taskigt bara. Nej! Jo! Okej. Det var taskigt av spelet faktiskt. Riggat. Du känner skaparen, han är någon gammal kusin eller någonting liksom. Jag försöker fatta hur den här funkar. Är den... Man ska bara rakt... Jobbig. Alltså jag vet inte... Ska du höger bort där, eller? Ska man bara köra en full in och... Jo, det är väl det man... Va? Tog du... Nej, du åkte bakåt! I'm back! Okej, jag kan göra så här. Va? Nej, så löst! Alltså, jag har ju inga muskler. Okej, jag rullar här på... Okej, jag kom in på par. Va? För mig står det fortfarande på kanten. Nej, nu rullar du ner. Yeah! Okay. Ja, men så svaga är... Oh no! You can do it! Bogey blev det för mig. Aj. Du, alltså, jag vet inte vad den, men du har 5 stycken hål att... Du har 5, alltså... 5 poäng att catch up. Ja, det går ändå. Det går ändå för mig. Men ja, du kollar på det här då. Vi har antingen har man full YOLO eller så är safe YOLO! Så. Ofta du gjorde det. Jag hakar på. Nej, du var också svag. Ja, det var, I don't know, jag vet inte vad som. Jag behöver lite mer vinkel tror jag. Jag tror den här då. Jag vet inte vad som. Okej, det måste jag. Du är committat till... Det var snyggt. Nice. Okej. Du tror du skulle åka ut igen. Jag tror jag kan sätta den här, helt ärligt. Jag tror jag kan, det är 3 som är par. Ja. Jag tror, kolla. Nej, par var 2. Par var 2, okej. Jag tror jag kan. Det var bra linje, men lite för stark var du. Ja, alltså jag antingen så kör jag all-in, eller så kör jag... Bilen går bra. Jag har hört att du... Vill du berätta om ditt... My god! Alltså, jag... Jag vet inte, Bumbi. Det här... Det spårar snabbt. Den här känns som det är par i 4, så att jag tror inte du kan... Jag tror inte man kan göra något mer än att bara... Okej, kolla. Bara för educational purposes. Jag kör fullt as rakt in i mitten, så att du ser hur det går för mig. Okej? Okay? Rakt in i mitten? Jaha. Oj, då. Okay. Jag gör inte så! Men jag tror att om du kör... full force så här så kan det gå. Titta nu. Jag måste bara få rätt vinkel där. Wang bang. Nej, åkte tillbaka hela vägen. Aj då. Okej. All right, jag tror har vi en... Kör. Nej, vilket hål är det på? Eller hur många slag? Nu ska jag slå mitt tredje tror jag. Okej, jag kommer in på par i alla fall. Finish them par. Very nice. Birdie! Va? 1 under par. Men här har du ju någon form av tunnel som du kan köra YOLO i om du vill. Så att det är hole-in-one-tunnel eller så är det 2. Så jag säger. Hole-in-one! Kör du hole-in-one-tunneln eller? Ja. Hole-in-one. Nej, okej. Här kommer hole-in-one-tunnel också. Hoj! Nej! Jo! Eller? Very nice. Jag gjorde det. Alltså, du hade ju gigantisk golfboll. Jag känns lite mer flexat av den. Hade den. Ja, jag vet. Alltså jag är ledsen. Jag kan inte bestämma hur stor jag ska vara vilken dag. Okej, du... Det här känns inte bra någonstans. Okej, vill du att jag ska testa? För att jag har ju mer slag här så du kan se hur det går. Vad menar du med det? Vadå? Okej, jag...
Ah, okej, okay, det gick inte så bra. Okej, okay, ska man sikta på... Antingen så tar man den... Du tog den längst vänster, så den var ju sämst. Den var ju sämst. Ja, alltså det beror ju på om du tar full fräs med den så kanske det går bra. Jag vet faktiskt inte. Eller den i mitten eller den längst till höger då? Ja, alltså det är bara chansa. Jag kör den i mitten, okej. Okay. Tre bar på den i mitten. Nej, 3,5. 3,5. Okej. Okay. Skit! Oh! Vart studsar du? Jag ligger bra till. Men här kommer jag. Oh! Nej! Och du tillbaks. Jag studsade på någon sån här grej. Det var inte bra. Okej, för den här är rätt. Oh, nu ligger jag bra. Va? Du snurrar i hålet ju. Jag står på den. Det är inte sant. Ja då, birdie. Snyggt. Kom igen. Eagle. Eagle? Och nu knappar du igen här, eller? Ja, nu händer det alltså. Nu händer det. Okay, soon händer det. Patience, det... young padawan. Ja, jag måste ta i ordentligt här nu, känner jag. Vänta. Vänta nu här. Kan man studsa... Vänta, vilken bana är vi är på? Va? Oh, den till höger är nästa hål, är det. Okej, den till höger är nästa hål. Så att den här har alltså... Jag har 3 sekunder av freecam kvar. Nej. Jag vet inte om man ska göra den här. Så här. Va? Nej. Nej, jag hamnar i ett annat hål. Det är 4 stycken hål där uppe. Hamnar du i fel, då åker du ut. Nej. Okej. Jag är safe än så länge. Par är 5. Det är rätt så sjukt. Okej, där kommer du. Alltså, kollar vi båda fotboll den här gången? Ja, vi båda är big, är vi. Ja, just det. Vi chunkers. Big balls. Vart? Nej! Oh no! Aj då. Jag är ute. Skit! Okej, jag safeade. Och så, birdie. Det var lite hårt igen! Aj. Varför jag är så här åt mig själv? Okej, jag har ingen free. Nej. Okej. Jag får par i alla fall. Hur många fick du? Jag fick... 3, 4. 4 fick jag. 4, okej. Okay. Jag kom in på par på 5 då. Gud. Du. Det är 3 hål kvar. Nej, jag kan inte hålla med, men jag kan, om du vill, jag kan satsa lite mer så det blir lite jämnare match. Okej, jag låter... Wow, jag satsar lite mer, kör typ en hole in one. Körde du på längs bakväggen eller körde du på en av stubbarna? Jag körde på en av stubbarna faktiskt, den andra om man tänker den så. Den andra, jag tror jag ser vilken du menar. Jag testar, jag kör full tutte på 95% full tutte på andra om 3, 2, den var bra! Det där kan hamna bra, akta den där bara! Nej. Du kan hamna hole in one! Nej! Va? Nej! Nej! Jag kunde fått hole in one! Jag blev blockad av den! Okej. Nu har jag chans in här, kolla. Va? Nej, hoppa över hålet! Du kommer ju komma in på den där, va? Nej, jag kommer stanna. Jag måste köra lite till. Jag vet inte. Nej, jag missar igen! Ligger precis där. Åh, jävlar! Mål! Jag fick double bogey på det där. Okej, ja. Ändå. Hallå, jag vet inte ifall jag... Antingen så skjuter jag väggen eller så safear jag. Ja, den är ju... eller om du kör bakåt igen och hoppas på att du missar... Ja, jag såg det. Det där känns som... Jag hade trippelotur med den innan, så att jag... Ja. Du safear alltså. Det gör jag inte alls det. Alltså, det kan gå ändå. Snyggt! Det var ändå snyggt. Rakt in. Okej. Okay. Jag ligger... Okay. Där fick jag 2 till. Ja, men hallå. 7 ifrån. Det kan ändå hända. På... Är det någon bana det händer så är den här alltså? Ja, det här känns ju inte okej för någon. Jag vet inte vad det är. Okej, så den drar höger och sen... Jag vet inte. Borde man inte bara köra 3 rakt fram då, eller? Tänker jag. Kan du ta en för science? Okej. Okay. Typ ändå. Men hallå, det var okay. Lite hårt. Men då får man tänka lite... Ifall jag skjuter här då. Jag skjuter... Nej!
Nej! Ja, men nu är jag tillbaka där jag var. Oh my god. Och bakom den här. Men jag har ingen vinkel här. My god. Okej, okay, kolla på hole in one här. Kolla på hole in one. Jag har... Jag tror jag har den här. Kolla. Vänta. No. Oh, nej. Ha. Hello! Välkommen hem till mig. Tjena. Okej, okay, vad... Jag vet inte, kör man vinkel? Nej! Nej, det här var inte min bana, känner jag. Nej! Jag tror... Alltså, jag måste ju typ... Haja! Par! Va? Va? Parkour! Ja, det där var verkligen parkour. Okej. Okay. Har du... Nej! Okej, okay, alltså nu kommer ju folk tro att jag kastar det här nu bara för att det skulle bli content liksom, men... Är du sugen på en boostaflaska eller? Vad är det du frågar om? Nej! Okej. Okay. Kör. Do it. Här kommer den. Do it. Ah, nej! Okej, okay, Boomer, alltså, på riktigt. Är, ska... är det här första åtta vi får eller? Nej. Det kan vara det alltså. Nej, men skojar du? Out of shots! Fick du slut? Nej, det blev diskad! Va? Vänta! Nu står det lika i för sista hålet! Nej, det har aldrig varit så här spännande någonsin i YouTubes historia. Nej, alltså. Jag kan inte. För jag var ändå lite, alltså jag kände ändå så här, ni hunde, jag hade inte bangat. Jag var så här, jag var inte så ledsen, du vet. Men nu, alltså nu. Okej, okay. Nej! Va? vad körde du för något? Jag körde... Ja, det tänker jag väl inte säga till dig. Okej, okay, så... Jag vet inte vad jag ska... Jag... Det är bara... Oh! Nej, jag studsade ut! Vad är det för bana? De har ju hittat på! Man måste ju pricka... Vänta, där går den. Men man studsade ju ut! Oh alltså, jag får panik! Oh my god! Jag vet inte vad... Alltså, jag vågar inte, för jag ser... När kommer... Okej, vänta, där... Ja, det gick! Fan, klarade du? Ja, oh, fast nu är det liksom så här. Oh, ja, jag har... Okej. Nej, vad? Kom tillbaka! I'm here, bro! I'm here! Oh. Nej! Stopp! Nej! Oh. Kom igen! Skynda! Nej! Varför gör du så? Jag tänkte inte! Åh, nej! Har du fast där? Ja, jag är fast i deathloop här. Det här kan vara slutet för morgon. Om inte... Haja! Åh, nej. Aj. Kör! Skynda! Yes! Nej. Six strokes fick jag. Vilket är du på? Jag är på fyra. Jag kan vinna. Nej! Jag kan... Fan! Jag tror jag vann! Visst gjorde jag? Finish two over par. Oh my god! Oh my god. Oh gud. Okej. Okej. Med en. Alltså, om det här inte hade varit PC Game Pass hade jag refundat spelet nu. det är exakt. PC Game Pass are Lord and Savior. Alltså, my god. Det där var... Okej, det där var nice. Det där var nice, alltså. Ja, men då får jag väl köpa en boostad flaska då. Det var bra spelat av dig där på slutet. Alltså, det jag kastade ju allt, kände jag verkligen. Men jag vet inte, för jag hade sån tur med den här banan med rullbanden. För det var där allt avgjordes, helt ärligt. Ja, det var inte min bana. Det var verkligen inte min bana. Jag önskar jag hade en pulsmätare på mig, för jag tror jag ligger på, alltså, jag ligger på atletisk maxpuls just nu. Det här var... Åh, jävla kul.